tjuta om jag springer igen. Ska kika lite på vad Johanna har gjort under tiden vi har pratat. Johanna Dahlholm som håller på med graphic recording. Ni får gå och titta sen när vi har lunch. Det är klockan 12 om en timme ungefär. Men Johanna, vad är det du har fångat upp? Kan du kort summera vad det är du har tecknat? Mm. Ja, men jag har fångat upp det som jag pratade om under hela den här timmen då. Vi har exempel på platser som finns redan, som Ice Hotel och Dream Hotel. Den stora nya, Arctic Bath. Vi pratar om de här tre olika komponenterna. Gestaltning, innehåll och marknadsföring. Och att genom det så får man en plats som är attraktiv för alla. Vi har pratat om Highline Park och hur viktigt det är att om man får att invånarna älskar sin plats så blir de ambassadörer för platsen och då blir alla intresserade av att komma dit. Vi har pratat om att det är bra att ta inspiration utifrån, som den här järnvägsparken som fanns uppe i Frankrike och att det blev ett resultat i Highland Park. Nya platsinnovationer som ni också pratade om var den här Green Highway. Lät ju skitcoolt. Och det här älvhuset också, jättespännande. Jag kommer när det är färdigt. Vi pratade om andra platsinnovationer som utblick och konstens väg. Isvägen i Luleå, surfbukten. Och sen så avslutade du med lite inkludering då och pratade om vilka är det egentligen som gestaltas på platserna. Är det den vita medelklassen bara eller ryms det andra i den här bilden och vilka syns inte och vilka borde man verkligen lyfta? Och sen så har ju ni fått fundera och det får vi snappa upp under lunchen då. Toppen! Applåd för Johanna tycker jag. Jag kan ta det. Jag tror det. Ja. Vad för de här?